Hallå, hallå! Lekinus här och välkommen till en ny Wild Commentary. Så, din förnos som gäller för Team Discussion idag. Och jag är taggad. Kommer förmodligen bli lika trött som förra gången, men den här gången har Let's med mig också. Så det ska kanske gå lite bättre den här gången i alla fall. Så vi ska se om deras motståndare har namn som går att uttala. Och jävla vad högt ljud. Jag tror inte jag är bra, men nej, det kan jag ändra. Jag kan ha det. Så här. För jag provar faktiskt att spela in min röst med Audacity. Och sen Fraps spelar ju såklart in resten. Så warm-upen slutar där. Trevligt. Vi har Obi, Oliver Queen, Don Ravi, I guess. Feeder och JV Obi. J Woobel, okej. Okay. Så, matchen har börjat. Vi ska se vad som händer. Jakob ska kolla lite på sin kniv, den är jävligt fin. Han kollar ner i marken. Han kanske hittar en... ett litet mynt där, men det gjorde han tydligen inte. Det var synd, han får från $0. Oj, nu har jag detta läge på, det vill jag inte ha. Fan. Så vi gör det. Så vi ska se här. Det är en där, ja. Men han är död. Okej, okay, så... det är dock helt clear på B. Alla börjar samla sig mot A här. Ser det ut som. Ska se vad vi får för aktivitet här. Har jag inte X-ray på? Det har jag inte. Borde jag kanske ha. Så. Bomben planteras på B. Fint. Det märkte jag inte ens. Men Fear springer här. Och kommer Rug kunna ta honom? Förmodligen blir det så, va? Rug kämpar. Så är också Fear. Och Fear får hjälp, men där faller Fear. Så vi ska se Obi här inne. Ensam kvar nu mot Pickle och Jakobski. Tagen från två håll. Hur ska han hantera det? Han lyckas inte alls. Fint spel från Discussion, även om de bara hade två kvar sen. För de insåg att det inte var så många på B och så drog de dit. Antar. Det var ju jävligt trevligt. Alltså, den här banan är jävligt CT-sidad. Men jag har svårt att tänka det för att... alltså, det är så otroligt lätt för terroristerna att rotera mellan B och A. Så länge man är i bananen slash mitten. Då kan du liksom gå vart fan du vill. Så jag förstår inte riktigt hur vad det är som gör en så jävla CT-sidad. Det är väl att... terroristerna har mycket större att gömma sig på. Men okej, Pickle! Med två stycken, kämpar för sin tredje, men lyckas inte. Då ställer han om, och Obi ligger illa ute. Obi dog där. Fan, det var därför han inte kunde byta honom. Feeder på rutten. Så ska man ta Jakobska, borde han göra. Nej, han blir för påhittad. Och Jakobska tar killen istället. Ni minns hur det var senast. Jag börjar snacka så här. Det är först mot slutet om det är alldeles för spännande som det blir en wild commentary. Annars blir det soft commentary. Senast jag spelade in hade jag fönstret öppet. Och grannarna över mig. Så den här gången har jag stängt fönstret istället. Men okej, okay, så... en snabb push ut här. Jakobski med entry. Och nu är det kvitterat här av Donari. Donravi menar jag. Donravi, vad fan är det ens för namn? Okej, okay, men vi ska se här. Kommer de välja att savea? En av dem verkar stanna på B-sajten. Medan Feeder springer in här mot Kitchen Library. Nej, han ångrar sig. Jakobski springer iväg. Okej, han får support av sin kompis här.
Försöker de gå för det? Lite wallbang där från... Eller smokebang. Ja, från granen. Wall I confirmed I would say. Any counter-terrorist leva. Det var inte så jättefair för dem. Hoppas han kommer in igen. Annars blir det ju ett jobbigt spel för dem. Han är inte på sajten. Är de medvetna om det? Det borde vara. Ja, det är de. Och han faller. Återigen bara två kvar. Så det gjorde mycket skada för CT. Jag vill inte ha detta läget. Nu flyger jag så här istället. Här har vi de här snubbarna. Hur högt kan jag åka utan att det blir svart? Där blir det svart. Hitåt kan jag åka. Det är väldigt jävligt bra. Pusha mig där. Du kommer Pickle ta det. Han tar det fint. Han tar två. Pickle, vad fan gör det? Pickle. Stanna, jag måste kolla på det. Vad fan gör du där? Det var inte ens du. Vad fan gör du där borta? Vad fan? Varför är det små prickar? Där siktet slutar. Kolla, de här små. Den. Vad fan är det? Oh! Är det området som man kan träffa på? Okej, men ja, tillbaka till spelet. 2-2. Och Obi kommer in här. Pickle har inte mycket att säga till om där. Det är bara Rug kvar. Mot två. Men säger snabbt nej till Obi. Försöker lägga ner bomben. Nej, han ångrar sig. Och skjuter mot Feeder som... missar skottet. Gör alltså Rugg och Feeder träffade skottet. Något av skottet i alla fall. Han sköt ju med, inte med en sniper, men... ja, det har varit en jävligt trevlig catch om Rugg hade tagit dem båda, men det gjorde han inte. Så, men vad ser vi? Det är fortfarande inte mycket bra vapen i CT. Pomp är man inte om jag spelar. Jag kommer att spela, säga... inte till Pickle, utan till Pomp. Spelar in. Säg hej till YouTube. Pickle tar första killen. Fint, han är Entry Frag Master. Pomp säger okej. Nils. Felix är inte med på det! Eller jag menar Xiffle. Vad fan? Men han tar det ändå! Vad fan är det här? Obi då? Kan han säga nej till Felix? Nej, det gör han inte. Han vänder tillbaka. Xilef. Xilef. Är det så? Han vill ha någon utöver. Xilef här då. Har överlevt en attack. Förut med en flash i handen. Ser inte förvånad om han tar den här. Jo då! Han tar två! MVP där alltså. Vart fan är han? Där är han. Jag borde verkligen ta musen för att bläddra med de här, men... ja, kan man bläddra med de här? Varför kan man inte bläddra med numpären? Det hade varit asgött. För nu måste man liksom ha hela tentbordet där. Men ja, det är 6, 7, 8, 9 och 0 som är våra gus. Pickle, kolla lite fint på sitt vapen. Ångrar sig, vill inte kolla mer på vapnet. Granen försöker inspektera en granat, funkar inte, tar upp sin törne, eller torn. Kolla på sin kniv, det funkar, en väldigt fin kniv har han. Ruggi! Försöker något, eller är det en my? Det är my. Den där koefficienten i fysiken som vi jobbar med i, vad heter den? Friktionskoefficienten tror jag det är. Okej, så en smoke. Feeder måste backa av. Det gör han också. Vi tar en titt på hur han mår. Han springer bort hit. Rugg tar första killen och det är en push på B som gäller. Feeder. Okej. Dock är en fortfarande kvar. Oliver! MVP! Kan han få en tredje? Det ångrar han sig om. Där skjuter han, men han faller! Men de är med på att det är en annan här inne då. Obi skjuter, han missar alla sina skott. Och det är bara JW kvar. Jag tror inte det är JW på riktigt. Men fan, vilken fin bild det är på honom.
Okej. Okay. Om någon annan så är Jakobski alltid överst på den här listan här i sidan. Jag vet inte varför. Det har varit först den gången som jag faktiskt laddade ut på YouTube och den gången emellan som jag inte laddade ut på YouTube för att det ju blev något problem med, eller att man förlorade, jag minns inte. Men okej, okay. Det är sannoliken en B-push som gäller. Pickle kollar hörnet, hittar ingen där. Han funderar på att elda lite när han backar av. Jag får FPS-drop på högsta nivå. Kollar lite med smoken. Där flyger den ut. Och där flyger den till smoke ut. Kommer de gå förbi? Nej, 180 strats här. Det fungerar! Alla tre är på B och A är helt öppet. Tvåan däremot, det är Obi som ångrar sig och springer tillbaka. Och de har nu två uppe på A. Det är Pickle och vem fan är den andra? Det är Celeb. Och folk börjar springa tillbaka från B nu. Vi ser JW här mot bananen. Och det är bara två mot tre nu. Fast två rifles mot två AVs. Det kan bli svårt att ta igen det med två AVs. Men samtidigt, där springer Jakobski ut, men lyckas komma in där ändå. Xilef tar den, fint. Jakobski är nästan med, men det är han definitivt nu dock. JW väljer att backa av. Jakobski avslöjar sin position ännu mer fast han redan visste vart han var. Där skjuter någon annan mot honom. Han klarar inte trycket och det är bara Xilef kvar. Och där dör också han. Men är det tid nog? De har inte ett death kit och de måste fly. Aj, aj, aj. Det kunde ha varit en jävligt fin retake där, men det blev det inte. Och 6-1 till discussion är ett faktum. Jag måste ju snacka med Pickle. Varför har ni inte disku-tagen? Tagen? Det är bara granen som har disku-tagen. Okej, men nu ska vi se här. Rugg och Obi skjuter mot varandra med sina gröna bössor, men ingen träffar. Rugg försöker wallbanga som en dåre. Det funkar inte, för det finns ju ingen där. Det andra lag kan vara sån här. Rugg försöker komma upp. Han lyckas inte. Han provar en gång till. Han misslyckas ännu en gång. Rugg har problem med att komma upp här. Och först... Nej, han ångrar sig. Han... Fuck you then. Fortfarande inte någon kill va? Det är två kills fast det är väl inte Rugg som har tagit dem. Nej det är inte, utan det är Celeb som har tagit dem. Borta på A. Fan ju han borta på A. Vi kan göra... Pro. En kyckling käkar lite. Och därför försvinner också kycklingen. Två kycklingar att ta den. Mycket fint av Celeb. Okej, så det var i princip en quad kill från Xilef där, eftersom han faktiskt tog tre, fyra varor, menar jag. Detta är så gött, va? Boom, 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 boom. Att man åker emellan och så här. Boom. Här är det gött. Men, Jakobski slänger bort C4. Den plockas upp. Ja, jag vet inte fan vem. Två granater slösar det på att inte skada någonting. Och Woober får en redig träff på Jakobski, men det är inte tillräckligt för att ta honom ner. Nära skjuter ingen hare och inte heller skjuter det Jakobski. Så är det bara. Pickle lurkar lite här. Finns en killer in i bedroom som vågar pika. Är Pickle med på det? Nej, det är han inte. Granen då? Är han med på det? Nu är det 3-5 läge fast Jakobski har inte mycket HP att leka med alltså. Och där är granen med på det. Granen skjuter och får ner den. Får ner två! Fint! Och det är 3-3 läge igen. Men här borta då? Rugg springer. Obi sitter. Och måste skjuta men han missar! Han är inte friberg med den digen.
Och här springer två stycken fina trevliga pojkar ner bananen. Någon lägger ner bomben. Vem är det? Det bryr jag mig inte om. De votar för att surrendera. Det hade ju varit oerhört tråkigt om de surrenderade. Okej, så vi ska se här. Hittar han någon? Det gör han! Men Rugg överlever! Okej, så vi kollar granen. Är han med på att Felix kommer här? Det är han fint. Och är det en ace som kommer? Det... Nej, det är ingen ace. Fan, Rugg. Can I call a Woot? No, I can't call Woot. Because I'm not in the game. Som vi säger i discussion. I'm not in the game, säger vi där. Granen inspekterar törne. Mycket fin är törne. Kniven också fin. Flashen kommer förmodligen inte att flasha många CTs. Men det är tillräckligt för att JW ska behöva ta på sig glasögon. Solglasögon. Och här kommer en redebush! Från alla håll! Och det är två om... En menar jag. En om tre. Botten då! Lyckas inte med någonting! Och det är två bakom honom! Är det... Ohoho! Alltså MVP på högsta nivå skulle jag vilja säga där. Wow, vad fascinerande. Jay Wonderchild skrattar mycket. Vad fan, vem är Jay Wonderchild? Det är Rugg. Rugg är Jay Wonderchild. Okej, så det är JV mot JV. Den kommer vinna. Rugg har dock fel bild. Han har en bild på en fin kvinna. That would be no, sir. Yes, indeed it would have been no. Bomben trillar ner i UG. Inte jättetrevligt, men det är lugnt. För man kan ju faktiskt komma ner och plocka upp den. Får se om någon gör det också. JV springer upp här. Flyger upp, var det bunnyhopping jag såg där? Han vet att folk är här. De votar för att kicka OB. Kommer någon lyckas? Någon kastar en rökare. JV fick syn på Jakobski. Och där missar han sitt skott. Men Jakobski inte med på vart han är. För den där, och det lyckas Jakobski ändå göra. Oj vad fint, och det är bara Feeder kvar. Jakobski och Chabo och Silef mot Feeder. Och Feeder klarar inte trycket. Ja, det är... För att vara en CT-sidare bana på det, den nivån det är, så är det ju faktiskt jävligt fint med 10 poäng. Och om de kan ta det ännu längre så... Är det i princip en garanterad win, om de inte är sämst. Där kommer smoken. Och Donardi går in i den. Jag vet inte, Donardi. Vem är botten? De lyckades kicka någon, men vem är det som de kickade? Jag vet inte vad han hette, men här har vi botten. Är han med? Där är han med! Och JW sitter här! Vet de om det? Det vet jag inte. Men där försvinner botten. Och JW. Och granen. Och han har... Ostbågsbyan. Tror jag de kallar den. Och 2-2. Negeln funkar inte på den rangen! Det gör det inte! Men på den rangen funkar den! Oj, oj, oj! Många... Rediga skott spraya precis på toppen. Och Tilef kommer in med sin egen, som inte är en ostbågsbya. Och där är det 11-1. 1-1-1. Som vi säger i... Var fan säger vi det? Det vet jag inte. Men nu botar de för att surrendera. Kommer de lyckas den här gången? Jag hoppas inte det. Botten borde i alla fall bota nej. Det tror jag på. Donarribi här då. Springer. Det verkar inte som att han lyckades. Där var bunnyhopping på hög nivå. Men jag tror inte att det var fusk bunnyhopping. Jag tror bara det var så här. På något sätt lyckades han. Pitbull är inte med på det där. Och det förlorar han på. Jay Wondershine. En Zeus kommer inte räcka. Och Feeder skjuter. Missar. Jakobski smyger här. Men Feeder står och väntar. Han vet att det är två stycken här. Där tar han en.
Och han är ensam kvar mot två. Och där förlorar han. Asimoven åker på mycket stryk i slutet, men det bryr jag mig inte om. Det är det full negev. Det ser ut som en full negev. De har inte roll med en sista negev. Fan. Okej, men jag antar att det är en Beru som är på G. De avslöjar sitt spel direkt. Och det låter helt jävla galet. Varför låter det galet? Jo, jag ska berätta för dig att det låter galet för att jag är kåt. Okej, så jag tycker att vi spökar OP lite grann. Han sitter med AV'n. Och Feeder! Feeder stoppar deras planer totalt. Men Pickle är med. Pickle är verkligen med. Han är den enda som är med. Pompey invitar mig. Han vet inte att jag spelar in. Trots att jag sa det. Feeder. Han har tagit tre den här rundan. Kan han få en till? Det gör han! 2-12 och det kan vara lukten av en comeback. Vem vet? Detta kan vara början på något stort. Vi ska se Bot OP kör AVP'n igen. Kommer han lyckas få några frallor med den här gången? Det lyckades han inte förut med. Men vi får se. Okej, så vi tar en titt på... Pickle. Där åker en flash ut. Är det tillräckligt? Det är det inte. OP flyger ut med sin egen. Åker på mycket HP dock. OP dör! Och det ser ganska safe ut här va? Det krävs en enorm clutch. Men jag har sett såna här clutches göras förut. Men jag fick inte se det igen. 13-2 in i andra halvlek. Och det ser i princip kört ut. Men om Discussion kan få 13 rundor på T på den här banan, så kan även de här göra det. Jakobsky Pickle, Granen, Jay Wonderchild och Xile. Två stycken går B medan tre går A. Jay Wonderchild hoppar fram, lägger en aid. Kommer ni göra någonting? Inte mycket. Det är bara lite grann ni gör. Fast de har en till grann också. Det är faktiskt två som ligger ner på 50 år för nu. Där dör OP. Eller OB mina. OP har vi här. Bot OP. Vad fan är du? Varför har du detta läge på? Jag har inte lärt mig hantera mitt egen problem nu. JV mot Pickle. Och det är OP kvar. Kan inte göra mycket mot Xilef. Men Xilef måste ladda om. Men det räcker inte. 14-2. Och en comeback ser nu väldigt, väldigt jobbig ut. Jag skulle vilja säga GGVP. Men samtidigt, det är Global Offensive vi snackar om. Vi kan aldrig veta. Donarby här. Eller Donravi. Kommer aldrig späcka honom igen. Här har vi en fin hundsman alltså. Jävlar vad stor det var. Varför hundsman så jävla stor? Och där är det många som rushar. Bot OP är inte med på det. Han är kvar. Och rushen fungerar. Feeder kan inte säga till hur mycket. Kan JV det? Det kan han inte. Och det var OP kvar. Vart är OP? Han är här borta. Jakob ska ha sett honom. Och han faller. En flawless runda. Mycket HP draget ner på discussion, men inte tillräckligt för att dra ner en av dem. Okej, okay, ska se vad OP kan göra den här gången. En scout, jag tror faktiskt på att han kan få en kill mot med den här. Jag tror. Jag är dock inte religiös av mig. OP stannar. Han väljer att mysa i ett hörn. Medan alla counterterrorister är nere i mid och sprayar med sina duella barretto. Förutom Pickle som i sin tur har Pickle. Okej, de har alla dual battles. Men 2-3. De leker bara med terroristerna nu, tror jag. Annars är de dumma i huvudet.
lägger en granat. Tar inte jättemycket, men tillräckligt för att dra ner JW till 32 HP. Fast jag tror han hade lite mindre än fullt HP innan, annars var det en jävligt OP granat från sånt avstånd. Botten då, det är Obi, fast där åker Obi på däng av sin egen lagkamrat. Pickle skjuter, får ner en, Pickle får inte ner en till, men kan en till få ner Pickle? Det är frågan. Okej, okay, så innan den här matchen slutar så vill jag också informera er om en tanke jag hade på bussen till skolan idag. Om man lyckas med ett misslyckande, eller vad fan säger jag, om man försöker misslyckas och lyckas, har man misslyckats då? Eller har man lyckats? Jag har ingen aning. Jag säger det igen. Om man försöker att misslyckas med någonting och så lyckas man, har man misslyckats eller lyckats? Det är dagens sista fråga. Den som engagerar sig och svarar antingen lyckats eller misslyckats i kommentarsfältet har rätt. Men! Comeback may be real! Vi får se här. Low idiot. Okej. Det är så de skriver i chatten. Low idiot. Jakobski med en sån här fin kniv. Pickle med en lika fin kniv som han också kollar på. Granen vill dock inte kolla på sin kniv. Jay Wondershall har en ultraviolett kniv. Den är inte så vit som jag hade hoppats. Ultravit och lätt. Va? Jag vet inte vart jag kom där. Men det är en till push som gäller. Där åker Felix på den. Eller Xilic. Och det är 3-4. Men Jay Wondershall bryr sig inte om Smoker. Han ser det då. Och JW kanske kan göra någonting här. Kan han det? Donravi springer lite grann. Jay Wondershall, eller Jay B menar jag, försöker skjuta genom marken. Det lyckas han inte med. Och där är han ensam kvar. Står och tweetar lite grann. Får ner första. Springer. Tittar efter andra. Pickle, kommer han klara detta? Blir redigt vit. Men! Det är en win. Det är en fin flash kill i slutet där. Och det var inte mycket som terroristerna slash CT hade att säga till emot. Så, det var allt för detta avsnittet av Wild Commentary. Det blev inte för wild, men lite wild blev det allt. Så, prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då! Och de har tydligen redan gått in i ett nytt new game. Okej, men ja, ha det.